Det vi ska prata om här och nu är ett forskningsprojekt som handlar om segregation och ökad polarisering. Och vad vi vill lära oss mer om är just hur arkitektur och stadsbyggnad spelar roll för segregationen. Nu står vi här på takterrassen på KTHs arkitekturskola och blickar ut över Stockholms stad. Och här kan vi se sådana här fenomen i till exempel att kyrkor som sticker upp över hela stan. Och det är nästan bara kyrkor som får göra det. Och det, historiskt så var det så att det var ingen annan som fick göra det, som var ett sätt att visa hur viktig kyrkan var i samhället. Att den var viktigare och stod över annat på väldigt många olika sätt. Det enda som möter det är ganska nya tillägg. Till exempel skatteskrapan som också är staten som får manifestera sig. Vi ser också i Stockholm här att andra tillägg som Globen som är underhållning och sport har helt plötsligt fått sticka upp. Och vi ser också ett mycket sent tillägg här med där bostadshus också tillåts att få den här höjden. Så det här är ju ingenting som är fäst för alltid, utan det här är ju någonting vi förhandlar. Och detta bör man ha med sig i stadsplaneringen och tänka på vem man ger rätt till och vem man vill manifestera och visa i staden vem som ska få plats.